Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Viktor Lodin, efter matchen mot Malmö först och främst, stort grattis till första målet i SHL. Tack så jättemycket. Berätta om känslan när du fick se pucken gå in. Ja, det var helt sjukt var det. Det är topp tre skönaste känslan av alla mina mål i alla fall. Härligt. Tuff förlust idag mot Malmö. Berätta om dina tankar om matchen. Vi får en bra start där. Vi får ett powerplay ganska snabbt. Sen får vi in 1-0. Tycker vi är en helt okej första. Sen andra så... efter vi får vårt mål bortdömt och de gör 2-1 så tycker jag luften går ur lite. De tar över matchen mer och mer. De gör 3-1 där i slutet. Men vi har vänt matcher förr så att vi trodde på det fortfarande. Och sen kom vi 4-5 och 5 där i tredje så att är det surt. Omställningen då från att spela juniorhockey till att kliva in här och spela SHL-hockey. Hur har den varit och vad är stora skillnaden om du jämför juniorhockey mot spel i SHL? Största skillnaden tycker jag att man får tänka mycket snabbare. Sen är det ju fullvuxna män så att det är stor skillnad på styrkan. Det är det verkligen. Tusen tack Viktor och vi tar nya tag igen nästa torsdag. Tack.